Hallå hörni, välkomna tillbaka till kanalen till Ernie Rides. 100 prenumeranter är vi uppe i nu. Superskoj, tack så jättemycket alla nytillkomna. Hoppas ni ska finna kanalen trevlig. Titta gärna på lite gamla videos och se vad jag har gjort tidigare. Och sen följ med, tryck på notisgrejen där för att få nyheter när nya videos kommer ut. Då. Som till exempel denna som jag spelar in nu, där vi ska ta en titt på den här skoten. Och innan jag går vidare med den så är ju det här ett samarbete då med Sjöhagens elcykeljour i Västerås. Och de säljer ju alltså då högpresterande elskotrar och elcyklar och har flera märken. De kan laga skotrar, fixa batterier och så vidare. Så de har varit snälla och låtit mig låna den här apparaten här då, som jag ska ta närmare en titt på. Och ja, det är bara ni hänger med helt enkelt så ska vi snacka vidare kring den. Jajamän hörni, nu ska vi ta en titt på en Kugo Kirin M4 Pro. Det här är en jättekul skoter, jag har inte hunnit köra den så mycket än och den är ju bara till låns nu då, så att jag får ju fortfarande vara lite försiktig mot om det vore min egen. Men det är en kompetent skoter, den har en 500 watts motor, ett 18 amperes batteri som bär oss upp emot en 6-7 mil sådär. Vi ska se om vi får in ett range test här framöver, det beror lite på vad vädret tillåter. Den kommer utrustad med stötdämpare bak och fjädring fram för högre komfort. En ganska stor lampa. Mekaniska bromsar som nyper ganska så bra har jag märkt. Sen har vi också då ett tändningslås här så att innan du kommer iväg så måste du vrida en tändning. Och sen kan du slå igång via kontrollen. Och där har du ju tre hastighetslägen. En ganska standard på den. Topphastighet uppemot 45-50 km i timmen, men det påverkas ju såklart lite grann av vem det är som kör också. Jag har inte topphastighetstestat den än så länge. Vad kan vi säga mer? Jo då, vi har ju då ett par schyssta 10-tumsdäck här med lite mönstring i det, lite grövre. Inte kanske helt renodlad offroaddäck, men ändå bra däck liksom för offroadkörning. Eller ja, det är väl offroaddäck i princip. Så ser de ut. Här också har vi då, nu ska vi egentligen demonstrera det här på kvällen, men ni ser det blinkar här när man svänger. Så finns det alltså blinkers. Bromsar vi så lyser även bromslampan här då. Så det är väldigt bra features när man kör på kvällen. Men när vi ska fokusera på i dagens video tänkte jag vara att vi ska ut och köra lite. Jag ska berätta lite hur det är att köra med sadel också, som jag inte är van vid i alla fall. Och någon kanske undrar, när har man en sadel på en skoter egentligen? Brukar man inte stå på dem? Jo, i de allra flesta fall så står nog de flesta, men det kan ju finnas någon som känner att de vill ha det lite bekvämare och lite mer, ja men glida runt. Man kanske har någon skada i något ben eller liknande som gör att det är svårt att stå också. Så det kan ju finnas användningsområde för det. Så där ska vi ta en titt på nu. Och ja, vi klipper till åkningen helt enkelt. Klipp, klipp. Jajamän, då är vi igång med ett backtest. Förhoppningsvis så hörs ljudet genom allt vindbrus, men det har väl gått bra för. Växel 3, alltså högsta växeln. Den ligger i 29 km i timmen. Och vi har inte påbörjat den mest branta stigningen än. Men det kommer alldeles strax här, men vi får ju med oss lite momentum upp nu då, vilket är bra. Och där fick vi lite medvind till sig när det planade ut en aning. Det var 36 km i timmen. Nu är vi uppe i 38. Det här kommer rulla på ganska fint. Här. Nu däremot kan det bli utmaningar, men min G2 Max gick ju bra upp för här, så att varför ska inte den här göra det? Nej, men nu börjar de känna av branten i alla fall, för nu är vi bara på 20 km i timmen här. 22. Så det här är lite halvtungt. Men bara vi kommer upp och håller den här farten ungefär, då kommer den ju ändå klara fint. 23. Och förmodligen, det är ju en 500 watts motor det här, så att det ska inte vara några konstigheter. Här, så att det är inga konstigheter egentligen. Det är ingen raket, men å andra sidan, vill man ha en raket då får man köpa skoter med dubbla motorer. Jajamän.
Inga konstigheter. Den gick ju jättefint upp för där. Stundvis kanske det går lite trögare, men det är ju inget konstigt med tanke på att det blir lite, lite brantare också. Ju högre upp vi kommer. Grymt. Då vet vi ju faktiskt det, att den är helt okej i backar. Och jag kör sittandes nu, väger cirka 85 kilo. Har på mig en kameraväska med ja, kanske något kilo till. Och så säger jag att jag väger 86-87 med grejer på det typ. Och det är alltså inga konstigheter då. Så, vi ska leta rätt på lite mer sätt att testa den på. Så vi ska hitta en sträcka längre fram och köra lite topphastighetstest också. Ja, vi är uppe nu i 39. 43. 44. Aj, aj, aj. 44 är uppe i nu och där är gasen i botten och lite nedbud, så det blir nog inte roligare än så. Men 44 km i timmen ändå, en topphastighet som kommer räcka bra för de allra flesta. Är man ute efter fart vid under, då kollar man nog inte ens på den här typen av skoter, utan det här är ju lite mer för de som vill ha en pigg skoter men inte behöver gå upp till värstingar med dubbla motorer, om vi säger så. Sådär, någonting jag känner lite spontant sådär när man är ute och åker på en cykelväg som är lite precis så där i skick. Det finns mycket gropar och lite sprickor här och var. Så kan det ju vara ibland. Och det är ju inte så att det är obefintlig komfort, men just nu så känns det ju som att sadeln nästan tar de största smällarna. Den är väldigt härlig fjärr. Och skoten skulle ju naturligtvis ha studsat och haft sig om den inte hade någonting alls, men kanske att man kan önska lite lättsammare fjädring så att det blir lite mer följsam åkning. Jag har ju V-sätt att jämföra med av G2 Maxen. G2 Maxen tycker jag nog ändå är lite bekvämare också. Så där har vi väl en punkt där man har lite man kan önska kring stötdämpningen. Om vi byter några ord också kring att sitta ner och köra som lång person, jag är ändå 182 kan jag. Ja, så det funkar ju. Det går ju att få in benen här emellan styret och sadeln typ, så att det är ju helt okej, men det är lite kompakt där. Och sen det här med att justera sadelhöjden kan ju vara lite lurigt av vart hur man sitter bra, så där får man vara en såklart hitta sin sweet spot. Men ja, det är inte så. Det är helt okej ändå någonstans det här. Ska jag långa sträckor och kan nog känna att en sadel inte är så tokigt ändå. Jag har varit lite anti-sadel förut just för att elskotrar ska man ju liksom stå upp och köra på. Det är så man får ut mest nöje i dem, tänker jag. Man kan manövrera mycket bättre och så vidare. Men ska man pendla mycket till jobb, långa sträckor, du ska ut på någon cruising någonstans och det är inte så tokigt att slå ner rumpan på någonting då. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my... Jajamän, då tänkte jag att vi ska ta en titt på lite off-road-egenskaper hos den här M4 Pro. Den marknadsförs ju på YouTube i alla fall, jag ser att den ska kunna vara lite av en off-road-skoter. Och sen har vi de här däcken, 10-tums off-road-däck. Och jag har monterat bort nu då sätet och satt dit en fotplatta istället, vilket jag tycker är mycket, mycket roligare. Så att det här med sätet, det... Ja, det passar säkert någon, men jag föredrar fotplatta. Det gör också att när man står på skoten här sen, att du kan sätta upp en fot här då och få lite mer utrymme. För annars är den här plattan lite det minsta lager, för min smak i alla fall. Och för de som är vana vid att stå i splitstens, så tror jag den kan upplevas lite. Men det ska vi testa nu, så det är bara att hänga på. Så, det är det. Och den här stigen är ju liksom är väldigt mest grus här, men kommer lite stenar så här man får se upp för dock. Alltså det på sina håll blir det ganska hårt ändå. Det här är ju inte
tycker ändå fjädringen är ganska styr ändå och sådär. Så jag skulle kanske inte ge mig ut i mycket värre terräng än så här. Eller köra allt för fort. Det är ju inga problem att ta sig fram så sätt, men upplever ändå att det liksom smäller lite grann ibland när man, beroende på hur man åker och vad man stöter på, så tycker jag nog att fjädringen ser mycket bättre ut än vad den faktiskt funkar. Så lite så, om det, if it makes sense. Att, Jajamän, Kugo Keirin M4 Pro. Nu har vi varit ute och kört lite grann. Vi började köra med sadeln, vilket var ganska skönt. Jag förstår att det kan finnas någon som tycker det är bekvämt. Men jag kände ganska snabbt att så vill inte jag köra för att testa den ordentligt. Jag måste ju göra både och. Så jag har satt på ett fotstöd här istället. Så jag tog bort sadeln. Överlag så är det ju en ganska kul skoter. Den är ganska helt okej. 500 watts motor tar det fram liksom, upp för backar. Inga jätteproblem. Det går inte i raketfart. Men det är bara en enkel motor också. Så då får vi ha det i åtanke såklart. Vi har stötdämpare bak, stötdämpare fram. Går att diskutera kvaliteten på dem. Det är kanske inte kvaliteten i sig, men just att när du kör i lite hårdare gupp, terräng och så vidare, så finns det lite att önska, så kan vi säga. Så ska man ut och köra mycket offroad, då kanske jag skulle börja se över andra skotrar med lite mer följsam dämpning då. Och gärna dubbla motorer, det kan vara en fördel också, så får du upp lite spurt i dem. Men den är ju packad med features dock som ändå passar väldigt många. Du har ju höj- och sänkbart styre här till exempel, så att fler kan stå på den här. Och det är inga konstigheter. Men för någon som mig då, som kanske kommer från, som har börjat fel ände och köpt en stor och liksom en V-set och Wolf Warrior från början, då blir vi lite bortskämda med utrymmet på dem. Så den här ståplattan är ju ganska smal egentligen. Eller inte smal så, det också, men jag tänker på den ledden. Att då stå med en fot här och en här uppe, det gör ganska ont i framsida lår här efter ett tag. Så man får variera sin position mycket mer ofta, vilket jag tycker blir lite besvärligt då. Men jag kanske också är lite kinkig på det sättet att jag har testat lite andra grejer innan som har högre komfort då, precis så. Det här kan ju också bli, just längre man är desto jobbigare blir det om man sitter ner. Då får du mindre utrymme så sätt också. Men inget ont som inte för något gott med sig, tänkte jag säga. Det är fortfarande en väldigt trevlig skoter. Jag har ingenting emot den i sig. Men du får fundera om den passar just dina ändamål så att säga. Det är väl det vi ska komma fram till. Överlag har jag aldrig gillat riktigt den här typen av fällmekanism. Att den fäller den nere. Jag brukar föredra den som fäller i styrstången. Men vi ska ta en titt och då sitter det ju en sprint här. Vi börjar med att dra ut den. Vrid den ett kvarts varv ungefär. Så den håller sig ute utan att du behöver stå och hålla i den. Då sitter den där pinnen där. Och då ska man liksom trampa ner den lite försiktigt här då. Så. Och sen är det bara att fälla ner. Då klickar den i här nere. Du vet att den sitter fast där också. Och då kan du ju lyfta med den och bära iväg och lägga in. Och sen har du också de här som man kan skruva på. Och då kan du fälla ner då handtaget också. Så. Det jag också vill nämna dock med den här typen av fällmekanism här i handtagen är att de här får du åka och hålla på och dra åt lite ibland. För ju mer man åker desto mer vibrerar det här. Och rätt som det känner du ett glapp i styret. Då får man gärna tänka på att hålla på och dra åt de här lite då. Som inte håller på och går ut och du riskerar en olycka. Man kan även dra åt de här skruvarna som sitter bakom här då. Så det är viktigt att tänka på. Jajamän hörni, tack så jättemycket för att ni varit med nu. Och titta på det här avsnittet. Jag har haft kul att testa den här skoten. Den passar väldigt många människor. Man får titta lite om den passar just dina behov. Det är en kul lågbudgetskoter som kommer att täcka liksom många användningsområden. Och den som inte ska ut och köra någon riktig offroad så där med blandade stockar och sten eller vad man ska säga. Den kommer nog klara sig ganska bra med stötdämpningen även om jag kanske känner att den är lite undermålig. Så där. Men nu börjar det regna så det är bäst vi sticker iväg nu innan skoten blir blöt. Glöm inte tryck tumme upp, kommentera,
prenumerera och dela gärna kanalen till alla ni tror kan vara intresserade av att se vad som händer. Och glöm inte att trycka på notiser också. Ha det gott hörni. Tja!